feet up. Och Adolfsson
i Arvika. Nummer 10, Åsa Odeus. Vi har 14-32 kvar av första halvlek. Arvika leder 19-12. Thank you.
Nilsson, fan på nummer 12, Maria Danielsson, hennes andra fan. Det här var Arvikas sjunde fan. Ett olyckas kris. Thank you.
14 poäng är 4 raka sträcka. 34-29. Oh, okay.
godkänt. Poängen sattes av Åsa Dahlström. Skottet gick före signalen. Nummer 15, Anna Sensman. Thank you.
Och inga frågor, att det är inga uppmatt.
Ställningen 60.
Södertälje. Sjätte foul i Andali. Thank you.
Fjärde foul på nummer 6, Loretta Kyraitse. Tokas Sari Kartonen. Hanna Zetman, hennes två första
två första straffkast i matchen, totalt 6 poäng. Thank you.
publiken stanna kvar på sina platser när matchen är slut. Stanna kvar på era platser när matchen är slut. Chris Emerson. Det här är den 59:e matchen. Två matcher till väntar i Barcelona. Den
matcherna, laget med sina ledare. Det är en helt underbar insats man gör under så lång tid. Och varför sitter Vitalia på bänken? Vitalia måste komma upp också. Vitalia ska finnas med i laget. Arvika Bosnien gratulerar sin egna mästare. Det är ett verk av laget, men också av en aktiv styrelse, av övriga ledare, av tränare och coacher, som alla bidrar till den stora bredden som ger framgångarna. Ett föräldrar team som jobbar med alla arrangemang. Supporter! Tackmästarna på sporthallen och gatustallen, sponsorer och alla andra, ej nämnda men ej glömda. Ni utgör allesammans basen för det fantastiska laget. Och jag föreslår att utringa ett fyrfaldigt leve för de svenska mästarna. De lever! Samtidigt uppvaktar Arvika Basket Södertälje med blommor för en fantastisk fin insats hela säsongen. Och vi känner stor oro inför den här finalmatchen. Vi vet hur duktiga ni är. Ett annat år kan Södertälje vara de som tar mästerskapen igen. Utan i tidningar, i radio och allsamman. Hjärtligt gratulation. Det är bra, tack till er för det.
Nu väntar Barcelona på er. För att ni inte ska gå och bli kalla och bekylda så vill vi värma upp er riktigt ordentligt. Ni får varsin dress när vi är ute och löptränar. Någon får hjälpa mig och dela ut det här till er. Lena servar bra här. Och till er som ska ner till Barcelona, det gäller även de i publiken, så vill vi ge en liten present. Och det är ju på så vis att alla som åker dit ner, om ni hejar riktigt bra på våra flickor, då får ni gratis valutaväxling inför resan. Tack för Kristoffersson. Nu får tjejerna de nya förbandsområdena. Under tiden skulle jag vilja ha fram en tjej som inte spelar i laget, men som har betytt oerhört mycket för att skapa stämning här i sporthallen. Tjejen bakom de fantastiska cheerleaders, tjejen som gör koreografin, Anna Ljunggren! Det är en tjej som kan sätta bakom i en sporthall. Men det vill jag ha här borta. Tack alla! Det säger som är om det en gång om året som hade lite tårar så det är när flickorna vinner SM-guld och hoppas det får bli många år till. Men nu vill jag ha fram den flicka i världen som är nummer två för mig. Ja, morsan då, hon är ju nummer ett då. Men sen kommer Kristina Kiki Johansson! Idag ska jag inte säga tusen tack, men säger Eivind att jag inte får. Jag vill tacka för det här nu. Ni har gett oss bra matcher, hårda matcher. Och ni har många år framöver. Ni är ett ungt lag. Så vi kommer nog se till igen. Ja, kanske inte gör det. Publiken, vad vore väl ett SM utan er? Tack så hemskt mycket. Och vi ses i Barcelona. Ja, men här i Arvika är det ju det, helt klart. Men inte i Södertälje. Vi vann väl med 3-0 för det mesta där, tror jag. Det var någon match som det blev 3-1 faktiskt vid påsken. Så var det en match som vi ledde med 2-0. Vänta, nej, nu filmar det här. Nu får ni vänta lite. Jo, och så på påskdagen skulle vi ta SM-guld, tänkte vi torska med mot Uppsala. SM-guld, SM-guld, SM-guld. Ja. Det är 8 då. Sa du? Jag vet precis att jag vill komma. Upside! Upside!
I got it,